Har ni väntat? Ja! Har ni det? Ja, vad härligt! Det är nämligen så, förstår du, att vi beställde alltså pizza. Alltså, och det var ju han, Mustafa Engelo här i stan, va? Ni känner han, Mustafa Engelo. Han kunde ju för fan inte leverera pizzan i tid. Så att det var därför troligt, men det gör ingenting, va? För att jag menar, ni hinner nästan inte sportspegeln ändå. Det är ju kanon. Ska vi ha lite frågetävling innan vi kör igång? Lina, jättekort, jättekort. Jag har nämligen tre plattor med Sputniks som jag kommer att låta ut nu. Det är nämligen så här frågetävling består av att ni ska ha fråga och så ska ni räcka upp handen. Ni får alltså inte säga det om ni vet svaret, så säg det och räcka upp handen så skickar jag över en platta, va? Då frågar jag så här. Vad hette Sputniks innan de hette Sputniks? De vet jag vad han hette. Får ni ingen platta då? Det var en som visste, ja. Okej, vi tar det. Vad heter den då? Frasers, riktigt! Nästa fråga är... vad hette originalmedlemmarna i The Sputniks? Då räcker upp handen bara, inga namn så. Får vi se här. Det är en i mitten. Nu ska jag få dit platta när du sitter där. Ja, nej, men det är en tjej som sitter där. Kan du det? Kan du räkna upp det? Ja, kom igen då. Ja, viska nu. Det gör ingenting. Här får vi fuska hur mycket vi vet. Ja. Kan du säga det? Va? Vad sa du? Ja, det är riktigt! Jättebra! Nu kan du skicka en platta till henne där borta. Ebba Johansson. Eller någon där. Ja, varsågod. Ja. Olle Jönsson. Fattar du nu då? Ja, mest. Och sista frågan är, nu får jag bara läsa på min skrynkliga pappa här också här. Nu ska vi se på några enkla glasögon på mig, jag hinner inte på mig. Jo! Bandet hade faktiskt en trumslagare som vikarierade med Beatles i ett par veckor. Vad hette den trumslagaren? Ja! Jaha, det var det jag fick tinnitus då, för de spelade så jävla högt antagligen. Där är det killen med mustak, det har jag alltid önskat mig. Jag har ju bara några fjul. Vad hette trummisen? Alltså, allvarligt talat, han hade faktiskt fel. Det får man inga kamrater på, det kan jag säga. Ja, vad hette han? Jimmy Nicol, absolut! Här har du en platta, skicka den till honom där. Ja. Och nu har han frågat... Ja, tack. Nu har han frågat till Bobban. Vet du, Bob Lander, hur många låtar ungefär ni har gjort på era vackra plattor? Våra äktenskap har ju inte varit sådär fläckfritt. Och jag är ju bara en liten sångare och kompitarist. Jag har ju inte haft förmånen att få vara med på alla inspelningar. Ja. Men det hade jag ju tänkt att säga. Ja, men jag hann fan. Nej, jag hann före. Nästa fråga. Ja. Nu släppte ni en ny platta 2011. Vilken i ordningen var det? 26. 26 plus 42 plattor. En applåd. Varsågod. Thank you.
Ja, då var det ju så att för en tid sedan så gjorde vi en ny skiva. Det är fantastiskt. Roligt för en annan att få vara med på det givetvis. När jag gick min musiklärarutbildning en gång i Malmö så skulle man ju lära sig om svensk rockhistoria och så vidare. Tages. Och allt vad de hette. Svenne och Lotta och bla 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 allting. Oj, oj, oj. Och så läste man om Spotniks gitarrvarna. Ja, och sådär. Och så gick det en herrans massa år och så fick man uppleva det här. Det känns helt otroligt. Jag brukar säga att det är som att åka tidsmaskin faktiskt. Att man får vara med om någonting som har pågått så länge och som är en så stor och viktig del av hela Sveriges musikliv överhuvudtaget. Några om det. Vi fick vara med och spela in den här förra plattan som vi gjorde. Och vi tänkte att vi skulle förmå vår kära mentor, maestro, chef, boss, whatever, älskling, Bo Winberg, att spela en tango som han har skrivit. Tango jalousi har ni säkert hört någon gång. Men tango persien. Thank you.
boys. You hear the ding dong ring. Then you look up on the table, boy. You see the same dumb thing. You find food up on the table, boy. There's the pork and the pan. But if you say anything about it, man, ¡gracias!